Jag heter Joakim Sundell och jag är Sverigechef på PA Consulting Group. Jag har varit här i 8 år snart och jag fokuserar på public sector och transportbranschen i allmänhet och järnväg i synnerhet. Det är superkul. En bra konsult för mig har, som en gammal kollega brukar säga, stora öron och liten mun, vilket kanske inte riktigt ligger i min personlighet. Jag är mer som en krokodil med stor mun och små öron. Men det är också kanske den allra viktigaste egenskapen man kan ha. Jag tror också att det är det man behöver utveckla om man ska fungera här på PA. Mitt mål för min egen del och för PA i Sverige är att vi ska bli dubbelt så stora. Vilket kräver av oss att vi är nästan dubbelt så bra som vi är, dubbelt så många och har ungefär dubbelt så många kunder. Och vi kommer bara lyckas med det om jag kan förvalta det förtroendet som har givits för mig. Det jag vill lära mig härnäst, det är nog tillbaka till den där första frågan om att lyssna mer och prata mindre. Det här företaget kan bara bli så här bra och så här stort om vi tillsammans bygger det, inte om jag bygger det. Då umgås jag med min familj, min fru Petra och min lilla dotter Elvira som är 2 år. När jag inte är med familjen så sjunger jag i en a cappella-sånggrupp med 6 killar som jag träffade på universitetet i Uppsala. Det har vi gjort i 15 år och vi har för avsikt att fortsätta med det. Och nu har våra familjer växt ihop, så nu är vi mina killar och mina killar teens med alla barnen som är med oss.